All right. Take your day out and so and then the dawn walk a going and knees on for cup and time I met tea for all hang a man me and a hand of his got tricky for that you hold me on. Vi får te. Det är ingen som ska få mig till att tro att det är någon mening med det. Det skulle vara ett avstånd. Det är det bästa jag får te.